Hej och välkomna tillbaka till min kanal och ny vlogg och från mitt sovrum. Sebbe jobbar hemifrån idag. Sen sitter ute i vardagsrummet och låter. Så detta är väl typ det enda stället där det inte låter så mycket. Jag har glömt bort hur mycket jag hatar Öresundståg. För jag typ inte åkte Öresundståg sen. Jag åkte tåg en massa innan jag och Sebbe flyttade ihop. Så jag hade typ glömt bort hur äckligt och jobbigt och trångt och ingen sittplats och ja. Och alltså så här, jag har inte haft en bra start på pendlandet med kollektivtrafik. Det har jag verkligen inte haft. Bussen var sen i morse. Dock för det är ganska positivt för att jag hade glömt min legitimation och den behövde jag med mig. Så jag kom typ lite innan bussen kom. Sen tåget blev försenat. Så den bussen jag egentligen tänkte jag skulle ta när jag kom till Malmö, den kunde jag inte ta, för den hade redan gått. Men som tur så går bussarna där jävligt ofta, typ så här en gång var tredje minut eller någonting. Så det är ganska tur. Och alltså jag kunde inte hitta, alltså min GPS blev helt så fuckad, så typ när jag var på rätt sida av gatan så visade den att jag inte var där. Så jag yrade runt hur länge som helst. Men till sist så hittade jag rätt. Och sen när jag skulle åka hem igen så var tåget försenat. Och sen så var det skitjobbigt också för de höll på, eller alltså så här, rulltrapporna var avstängda på Malmö central. Så man fick så här trängas i en rulltrappa både upp och ner och den funkade ju liksom inte. Som ni säkert förstår, om man både kan gå upp och ner. Och sen så kom jag till Helsingborg och så är det samma sak där. Så det var ju full kaos. Och sen så tänkte jag liksom så här, jag åkte hem vid 12 till tåget. Och då tänkte jag, ja men det är inte så mycket folk på tåget då. Jag fick stå upp från Helsingborg till Landskrona. Sen när vi kom till Landskrona lyckades jag få en sittplats. Men då var det liksom bara så här 10 minuter kvar av resan. Så det spelade inte så stor roll. Det var as mycket folk, jag var as hungrig, jag ville äta min lunch och den hade jag ju tänkt att jag skulle äta på tåget, men det gick inte för jag fick ingen sittplats. Och jag kunde inte stå upp och äta liksom. Så jag fick äta när jag kom hem och då var jag så jävla hungrig. Men tåget blev försenat där också, så jag missade 2 bussar när jag väl kom till Helsingborg, men ja, till slut kom jag hem. Alltså jag är så glad och tacksam över att det bara är på plats 2 dagar i veckan för alltså att hålla på så här varje dag. Det hade jag inte gjort kan jag säga. Alltså det är jättesmidigt med kollektivtrafiken om det hade funkat. Men alltså det är alltid försenat. Och jag, när jag kom liksom till Malmö i morse så det första jag hör när jag kliver av där, det är att de har ställt in ett tåg som skulle gå till Helsingborg. Så det är liksom så här, man vet ju inte ens om tågjävlen kommer att gå. Så blev jag så förvirrad när jag åkte hem och så, för jag visste typ inte var jag var. Och det enda som stod på skylten var bara, tåget går till Göteborg. Jag bara, nej det hjälper inte mig. Men första dagen gick jättebra i alla fall. Det var bara så här introduktion idag. För allting, mest typ så här info om typ CSN och om yrkeshögskola och sånt där. Lite genomgång om vårt schema och ja men vad som typ förväntas av oss elever och vad som förväntas av skolan och såna saker. Och sen så var det lite så här lära känna varandra. Men ja, alltså det gick bra, det var ändå trevligt. Vi hade så här lite smågrupper. Så den gruppen jag var i, vi var 3 stycken. Och de jag var med var jättetrevliga och ja, trevliga att prata med och sånt här. Ganska stor klass, alltså jag trodde inte vi skulle vara så många. Jag hade ju sagt innan att jag tänkte att jag skulle köra första dagen. Men jag tog buss och tåg, jag tyckte det var bäst. Alltså jag köpte månadskort igår och sånt. Så jag bara, det är lika bra att bara ta bussen och tåget. Och så slipper man bry sig om var man ska parkera och sådana saker. Och jag har liksom inte såhär, alltså jag har inte varit nervös innan. Alltså det enda som jag har tänkt på så här var att jag har varit jävligt stressad över att jag har flera tider att passa. Också lite så här för att man vet redan i förväg att tåget är alltid sent, bussen är alltid sent typ. Så då blir man ännu mer stressad. Och sen liksom kan jag heller inte ta ännu tidigare tåg och buss. För alltså då behöver jag åka hemifrån så jävla långt innan jag ska börja.
Och det kan jag inte liksom göra varenda gång jag ska åka, bara ifall det är sent. Alltså ni vet så här, det är inte rimligt. Så då får man liksom med så här, hoppas att det inte blir alldeles för senat. Vi fick ju också information om hur studietiden har sett ut. Vi har fått schema innan och där kunde man ju säga att det så här var 2 dagar i veckan det var på plats. Och 1 dag i veckan det var distans. Men nu fick vi liksom så här reda på att det kommer att vara så. Det är 2 dagar man är i skolan. 1 dag som man har fjärrundervisning och sen de andra dagarna är självstudier. Det är väldigt skönt att inte behöva liksom så här vadda så jätteofta. Och jag tycker om att det är hemifrån. Alltså egentligen hade jag ju velat läsa typ en utbildning som var helt på distans, men alltså det finns typ inte. Så det tycker jag känns skönt och så här att man får lite eget ansvar och kunna lägga upp sina dagar lite själv utifrån vad som alltså passar en bäst. Alltså jag blev så trött när jag åker tåg. Jag visade ju er lite hudvård i förra vloggen. För jag fick ju hem hela mitt paket från Stylevarna. Och jag har hunnit testa några grejer. Den här använder jag i morse. Det är en ansiktsrengöring och det är liksom lite pulver. Så det är små korn som man häller ut lite i handen. Häller på vatten och så löser det upp sig. Och så blir det en exfolierande ansiktsrengöring. Och alltså, wow. Alltså min hud kändes så len och mjuk efteråt. Det var en ren dröm att smörja in all hudvård efter det. Sminket gick på mycket, mycket finare. Har suttit mycket finare under dagen. Så som första intryck så, alltså så bra. Sen så har jag även hunnit testa de här 2 produkterna. Den här Rise Tonern och den här Revive Serumet. Alltså den här är så skön på huden. Det är en väldigt tunn toner, men den känns så extremt rik. Nästan som att det var liksom typ en tjock kräm, men i en väldigt tunn konsistens. Alltså så återfuktande och så himla härlig på huden. Och sen det här serumet har jag också tyckt om väldigt mycket. Den påminner lite om den här snigelslemmet från Cosrx. Jag har varit väldigt nöjd med allting som jag har testat än så länge. Jag testar ju liksom inte allt på en gång, för jag vill ju inte så här döda min hud, utan jag har lagt till lite små grejer lite i taget så att jag inte får någon konstig reaktion på huden och så. Jag är lite så här sugen på att kanske testa den här ansiktsmasken eller nattmasken, nattkrämen. Men jag ska nog vänta, för att jag har lagt på ett lager med cirkelplastvärme i ansiktet. Så jag tänker att jag använder den en annan kväll. När jag inte har använt det. Och så får jag mer en bättre uppfattning på hur den känns och vad den gör på egen hand och så här. Klockan är 6:30. Alltså jag är så trött. Jag är helt slut. Alltså jag hade typ kunnat somna nu. Vi ses imorgon. God morgon. Jag har placerat mig här vid datorn. Jag har faktiskt ändå varit vaken en ganska bra stund. Jag somnade ganska tidigt igår för att jag var så slut. Men här har vi i alla fall min lilla frukost. Alltså jag tycker det känns så mycket skönare med alltså så här fjärrundervisning. Jag ska byta stol. För det är så mycket lättare för mig att koncentrera mig. Alltså jag kan inte bara så här sitta rätt upp och lyssna på någonting som igår. Så lyssnar jag kanske 2 minuter och sen lyssnar inte jag på någonting mer. Under de timmarna. För jag var någon helt annanstans. Om det till exempel är så här föreläsning på datorn. Då kan jag ju exempelvis ha min andra dator eller min mobil. Och typ titta på en YouTube-video samtidigt eller något sånt här. Och det gör ju att jag lättare kan fokusera på det som sägs där. Och så har jag liksom alltid varit. Men det som har varit jobbigt i skolan är ju liksom att man har ju aldrig fått lov att göra så.
För det uppfattas ju som otrevligt eller någonting. Men nu känns det ju liksom skönt, för här är det ingen som ser vad jag gör, så jag kan göra vad fan jag vill. Den här föreläsningen tog slut mycket tidigare än planerat. Eller det skulle egentligen vara slut 12, klockan är nu 10:11 och vi har fått en uppgift som vi ska göra, så jag tänker att jag ska börja på den. Det var deadline nästa fredag, men alltså jag tänker att det är bara lika bra att bara göra klart det så snabbt som möjligt och skicka in. Jag hinner inte så mycket idag eftersom jag ska iväg 12:30. Och så ska jag vara borta i 3 timmar liksom. Så jag hinner inte lägga ner någon tid då, men jag har ju lite tid nu, så jag tänker att jag ska börja på det lite. Jag ska slänga ihop lite lunch. Jag har ju förberett matlådor. Så jag ska bara liksom slänga ihop det. Den här veckan så äter jag wraps. Alltså det är så gott. Jag älskar den här wrappen som jag gör. ADHD-utredning och ja, den börjar klockan 1 och det skulle ta 3 timmar, så vi får se senare idag om jag alltså kommer orka filma någonting mer idag. Vi får se lite hur jag mår när jag kommer hem och sånt, men vi hörs senare i alla fall. Jag har hunnit komma hem, äta, jag har även gjort klart arbetet som vi skulle ha gjort idag och lämnat in, så att imorgon så har jag liksom inga skolgrejer att göra, så då har jag tid att jobba hela dagen, vilket är skönt, för att jag är inte färdig med videon som ska komma upp på söndag, så det måste jag redigera färdigt. Alltså så som jag fick det förklarat för mig innan jag skulle på utredningen, vilket 2 olika personer sa flertal gånger och var väldigt tydliga med, det var att det skulle bara vara de här 3 timmarna idag och sen så skulle det inte vara något mer, utan bara de här 3 timmarna och sen så skulle det vara klart. Så det var ju liksom det jag hade förväntat mig, eftersom 2 olika personer har sagt det och de var väldigt tydliga med det och de sa det flera gånger, så jag bara, ja men då är det färdigt idag liksom. Men så var inte fallet, utan det skulle vara 1 till samtal. Och sen så var det även så att jag tror det var läkaren som skulle vara med, var sjuk. Så då var det någon annan som var där istället. Ja, kan man ju tycka att de kanske så här kan meddela innan, men ja. Jag fick veta det när jag kom dit. Och sen så vet jag inte, alltså jag... Ja, jag fick inte något bra svar idag. Nej. Så jag vet inte. Men ja, jag skulle få inbokat en ny tid till en läkare. Och det är det jag tycker är lite så här jobbigt, för att det har ju liksom ändå gått en lång tid nu där jag liksom så här har kunnat vara tillgänglig i princip när som helst, för att jag själv har kunnat styra mina egna tider och sånt här liksom. Men nu när jag börjat plugga så kan jag inte ta en tid som är när det är tänkt att jag ska vara i skolan eller om jag har liksom distansundervisning, för att det är bara 2 dagar i veckan vi har lektioner och så då 1 dag i veckan det är distans. Och då finns det ju liksom 2 dagar i veckan där jag egentligen inte har någonting mer än om jag väljer att göra någonting. Och därför är det ju väldigt viktigt att jag är i skolan när jag ska vara i skolan. Just för att vi har de här lediga dagarna. För att då är det ju liksom så här,
Då kan man ju tycka att man kan planera in andra saker man ska göra på de dagarna vi inte har skola. Och sen är liksom så här, jag har redan svårt för skolan. Då vill jag ju inte vara borta från saker, för då kommer jag bara hamna mycket längre back. Och det kommer gå dåligt för mig, så jag är ju väldigt så här noga med att jag ska vara i skolan de dagarna jag kan. Så jag frågade så här, går det att boka om den här tiden som man får? Och då sa han ju att det var de inte så glada i att man gjorde. Men alltså jag kommer behöva göra det, för att jag behöver få tiden en av de här dagarna jag är inte i skolan. För att nu pluggar jag, jag vill klara av plugget, jag vill bli färdig med det liksom. Jag vill inte hamna efter. Och jag vill klara alla moment. Och då är det väldigt viktigt för mig att jag liksom är på plats. Så jag blir lite irriterad över det. Men de får bara ta det att jag kanske behöver boka om tiden ifall de lägger tiden på en dag där jag inte kan. Och jag, alltså jag är skittrött. Och jag blir skittrött efter att jag var där på utredningen. Alltså det tog så mycket energi. Alltså jag håller på att få världens finne här på hakan. Man får ju så här poäng när man handlar på Zooplus. Och för de poängen så brukar jag alltid beställa bajspåsar, för då slipper man köpa det. Och vi använder såna här när vi tömmer kattlådan. Så blir de här typ gratis. So luminous and vibrant, I'm always in bloom for you, always in bloom, always in bloom for you. En sak som jag har gjort hela livet, det är att jag alltid har lagt fram kläderna jag ska ha på mig nästa dag, kvällen innan, för att alltså jag hade aldrig kommit iväg om morgnarna om jag skulle behöva välja ut kläder på morgonen. Alltså det tar lång tid, det gör det. Och sen om man ska prova så kanske man bara, nej men det här passar inte alls. Och jag känner mig inte alls bekväm med det här. Och så har det gått en halvtimme och sen har man liksom inte tid. Så det är någonting jag alltid gör. Så jag har plockat på det jag ska ha på mig. Och det hänger här. Så är det bara till att ta på sig på morgonen när jag går upp. Klockan är 6 nu. Jag har gjort min hudvård och sånt och nu håller jag på att sminka mig. Och jag ska även spela in en TikTok. För att jag har en ny mascara som jag ska testa. Jag är jättehungrig. Men ja, alltså jag har ju packat ner min frukost. Jag ska äta den på tåget. Men magen skriker efter mat. Jag tänkte att jag kunde visa er vad jag har på mig idag. Så en lång kjol, den har jag köpt second hand. Och sen så har jag bara en svart tröja under. Och en sån här lite tjockare tröja. Det är så jävla kallt på morgonen. I've been down. I've been everywhere but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned. Jag är äntligen hemma. Jag hade en liten spännande hemresa. Det var någon som var så sjukt hög på bussen. Han sprang runt och skrek och snubblade runt och visade typ sitt könsorgan. Och försökte tända en joint på bussen. Plus att han sa en del konstiga saker som, om jag ser det på YouTube så kommer jag inte få visa den här videon. Tågresan var mycket bättre idag, för i måndag så tog jag Öresundståg och jag hatar Öresundståg. Pågatågen är så mycket bättre. Fick sittplats och allting. Vi fick en jätterolig uppgift som vi ska göra. Så jag satt faktiskt till och med och gjorde en liten typ brainstorm till det på tåget. Idag påbörjade vi så här den första riktiga kursen. Och just nu kommer jag inte ens ihåg vad den heter.
någonting för alla plattformar. Produktion? Nej, jag vet inte, jag kommer fan inte ihåg nu. Men vi ska ha typ så en deep dive i 2 veckor i Photoshop. Det ska bli skitkul, och den här uppgiften som jag har fått, skitrolig. Alltså idag så kände jag så här verkligen att jag har valt rätt liksom. Det här är utbildningen för mig. Alltså ja, det kändes bara så himla bra. För liksom så här, som när jag började som tandsköterska, det var liksom så här redan första dagen, det kändes inte bra liksom. Och så här, ni vet, när man börjar på ett jobb och man bara känner magen, det här känns inte bra. Så känner jag absolut inte nu. Alltså det känns skitbra. Alltså det verkar så himla intressant. Han som vi har som lärare nu i denna kursen verkar skitbra och väldigt kunnig. Alltså allting känns bra, skitbra. När vi fick den här uppgiften, jag bara, fy fan vad kul, jag har redan massa idéer, jag skrev ner massa idéer under liksom lektionen. Och jag har asmånga idéer som jag vill göra, jag vet typ precis hur jag vill ha det, och alltså så här, jag är verkligen taggad på att göra det. Hej! Det har inte ens känts jobbigt att behöva pendla långt. Det är liksom inte ens någonting jag tänkt på, för att jag mer liksom varit taggad över att jag ska komma till skolan eller att jag ska kunna komma hem och fortsätta göra grejerna som jag liksom har blivit tilldelad. Alltså jag har inte känt så sen typ första året i gymnasiet då. Så det är några år nu som jag liksom inte har haft. Alltså så här, jag har inte haft någonting roligt att längta efter. Eller känt mig taggad för vad jag ska göra för dagen liksom. Så jag, ja, alltså det känns skitbra. Det känns också som att det är, alltså, är en härlig klass så här. Alltså det blir lite annorlunda när man går i en klass med så här, vad ska man säga, kreativa själar. Det är verkligen så. Det känns lite som när, som i gymnasiet när jag gick estet. Det är liksom lite den viben nu. Det är liksom så här, folk har, alltså det behöver inte vara samma intresse som mig, men ändå liknande intresse, och man har ändå lite så här, man brinner lite för samma sak. Och jag känner ändå så här, kreativa personer funkar, eller kreativa personer funkar ungefär på samma sätt. Alltså inte fullt ut, men jag tror ni fattar. Ni som fattar, ni fattar. Och jag känner mig ganska hemma liksom i den miljön. Och jag blev så himla inspirerad idag, för att då var lärare berättade liksom om sin bakgrund, och sen också när alla andra fick berätta om sin bakgrund. Och jag känner mig jätteinspirerad av vad andra har gjort och vad de liksom har gjort för kreativa saker och vad de har jobbat med och alltså så här. Jag blev väldigt inspirerad av alla liksom i klassen. De har liksom inte kommit dit de är genom att typ jag har läst den här utbildningen, sen så börjar jag jobba det här. Alltså ni vet, de har inte gjort så här de rätta stegen, utan de har gjort någonting och sen så har de typ hamnat på ett ställe och så har det liksom varit bra, och de har insett att det liksom är det de vill göra, istället för att de liksom så här har följt alla steg man ska göra i livet. Alltså jag blir bara jätteinspirerad av det, för då känns det liksom som att att liksom så här, man kan lyckas så länge man liksom gör någonting som man tycker om. Så jag blir jätteinspirerad idag av alla som berättar om sig själv. Och ja, men ja, allt som allt, skitbra skolvecka. Imorgon så har jag egentligen ingenting, men jag tänkte jobba med det här arbetet som vi har fått lite. Och sen så har jag lite jobb och sånt som måste göras. Det känns som jag har så här kladdkaka i hela ansiktet. Jag spillde också på hela tröjan. Kladdkaka var faktiskt inte god. Det var så här Marabous kladdkaka med typ mjölkchoklad på. Men nej, det var ingen höjdare faktiskt, tyvärr. Alltså jag är så trött idag. Jag behöver spela in lite TikToks. Jag har 2 TikToks att spela in. För jag har testat en ny mascara idag. Så jag behöver spela in hur resultatet blev. Och jag är jätteimponerad. Som ni kan se så har den typ inte kladdat någonting.
Men jag tänker att det faktiskt får vara mitt hejdå till er för den här veckan. Glöm inte att prenumerera på min kanal för fler vloggar. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.